Att resonera är något som du gör i många ämnen och som du har användning av hela livet. Tänk bara hur ofta du tar olika beslut och måste resonera om fördelar och nackdelar. Med resonera menas att du utvecklar dina tankar och åsikter. Du kan påstå något, till exempel att kött är dåligt för miljön. Men varför är det det? Vad grundar du det påståendet på? Ett resonemang ska alltid förklara och fördjupa din tanke eller åsikt. När din lärare berättar vad du kan utveckla i ett ämne utgår hen alltid från kunskapskraven. De beskriver de olika nivåer som du kan visa dina kunskaper och förmågor på. Och det är kunskapskraven som definierar vilket betyg du får. I kunskapskraven står det att ett resonemang kan vara enkelt, utvecklat och välutvecklat. Supertydligt, eller hur? Nej, okej. Okay. Det behövs nog ett exempel. Vi tittar på hur ett boktips till en kompis kan bli ett välutvecklat resonemang. Varför tycker du att man ska läsa den här boken? Jag tycker verkligen om den här boken. Den är spännande och tar upp viktiga frågor som mod och lojalitet. Och den fick mig att förstå hur viktigt det är att inte döma. Vänta lite! Här finns det ju redan tankar som du kan utveckla. Håll kvar vid dem och förklara vad du menar. Varför tycker du som du gör? Ge exempel! Det kommer att utveckla och höja kvaliteten på ditt resonemang. Du säger att boken är spännande. Varför tycker du det? Hmm. Berättelsen utvecklas hela tiden på ett oväntat sätt. Det kommer till exempel fram ny information om huvudpersonens bakgrund. Vad leder det till? Huvudpersonen växer som människa och går från att vara en person som jag inte alls tyckte om till någon som jag faktiskt känner för. Precis! Nu utvecklade du resonemanget genom att berätta vad som var spännande. Och du gav ett par exempel. Du sa också att boken handlar om mod. Det kan du nog problematisera genom att använda olika perspektiv. Å ena eller andra sidan är ett uttryck du kan använda för att visa hur du ser saker från olika håll. Ja, men å ena sidan tvingas personen göra svåra val för sin egen skull. Exempelvis bryta upp från tryggheten och byta stad. Det är modigt att våga starta om på nytt. Men å andra sidan flydde hen från en massa problem och lämnade sina vänner i sticket. Det är inte så modigt eftersom att problemen oftast blir kvar ändå. Och så var det det här med att inte döma andra. Varför är det viktigt? Och vad kan det leda till? Har boken något budskap? Jo, men om jag är mer öppen kan jag få en annan bild och förstå andra människor. Dessutom hjälper det mig att hamna i nya situationer och möta människor som jag inte hade lärt känna annars. Om fler människor vågade vara öppna tror jag att världen skulle vara bättre. På vilket sätt skulle den vara bättre? Jo, ja, men då skulle fler anstränga sig för att försöka förstå varandra. Ah! Där fick du med vilka tankar boken väckte hos dig. Dessutom generaliserade du genom att visa vad andra kan lära sig av boken. Tricket när man utvecklar ett resonemang är att man håller sig till en tanke eller ett påstående i taget. Sen utvecklar man det man vill säga med hjälp av frågorna varför, hur, när och vad. Ännu tydligare blir det om man använder konkreta exempel. Använd bindeord för att knyta ihop och få ett bra flyt i resonemanget. Men resonera gör man inte bara i skolan. De här knepen funkar både för att få andra att förstå vad du menar och för att du själv ska kunna utveckla dina tankar och idéer. Det har du nytta av i flera ämnen och på fritiden.